Då har vi ny start på gång, sjätte loppet, svensk transport kallblåsserie. Hundra meter till start. Då har bilen släppt kvällens sjätte lopp. Invändigt ett Järva Götte, nu utanför den tre Selina. Galopp för sex Ängsblomster. Ett Järva Götte till ledningen, får i ryggen tre Selina. Första häst i andra spår, fyra Köcken. Längre ut i banan, sju Sekina, åtta Bosse Bäst. Mellan hästar där också 11 Trollbackens Otur som hittar ner andra på rytter. Tredje utvändigt 10 Viola Viking. Ett Järva Götten allt jämt i ledningen. Får press nu av 4 Köcken. Ryggledaren 3 Selina, andra ytter 11 Trollbackens Otur. Olsson verkar vara bestämd, vill åt ledningen med 4 Köcken. Ser också ut och får den. Kommer upp till halvvarvspasseringen alldeles strax på tiden 28,6. Fram i spåren då 8 Bosse Bäst, backar tillbaka, gör 7 Sekina. 4 Köcken i ledningen, ryggledaren 1 Järva Götten får strax första häst i andra spår, 8 Bosse Bäst. Ger då andra ytter till 11 Trollbackens Otur, tredje ytter 10 Viola Viking, tredje invändigt 3 Selina. Fjärde invändigt ser vi 9 Orsickan. Ulf Olsson i ledningen med sin 4 Köcken, har 8 Bosse Bäst i utvändigt om sig. 11 Trollbackens Otur, andra utvändigt, 1 Järva Götten ryggledaren. Tredje ytter, 2 Envis, första varvet 4 Köcken, 28,7. Ulf Olsson leder med 4 Köcken, strax varvet till mål. 8 Bosse Bäst först utvändigt, 11 Trollbackens Otur, andra ytter. Tredje utvändigt, 2 Envis, rygg på den, 10 Viola Viking. Femte ytter, 12 Farmens Riska. På innerspår har vi ryggledaren 1 Järva Götten, 3 Selina, 9 Orsickan, 5 Trollbackens Tor. Ett par längder efter fältet, 6 Ängsblomster och 7 Sikina. Då börjar Bosse Bäst tröttna utvändigt om ledaren, faller tillbaka, provar i spåren, gör då favoriten 2 Envis. 4 Köckarna skaffar sig ett par längders ledning ner till 1 Järva Götten. Snabbt fram i spåren nu 2 Envis, försöker haka på, gör 11 Trollbackens Otur. Mycket snabbt och försöker koppla grepp på ledaren 2 Envis. 4 Köcken försöker försvara sig ut från ryggledaren 1 Järva Götten, ut i spåren nu 11 Trollbackens Otur. 2 Envis har övertagit ledningen in i sista sväng. 4 Köcken försöker haka på, lika så 11 Trollbackens Otur. 1 Järva Götten, 4 ut i spåren, provar också 9 Orsickan. Men i stor par längders ledning ser vi 2 Envis, 4 Köcken försöker täppa till luckan. Tredje hästen 11 Trollbackens Otur kämpar på spåren längre bak, 8 Bosse Bäst, men vi koncentrerar oss på dem där framme. 2 Envis in på upploppet, 4 Köcken försöker komma närmare. 2 Envis öppnar upp dock ett par längder, 4 Köcken försöker hänga på, det går inte. 100 meter till mål, dessutom blir en säker favoritseger för Mats Djuse med Jan-Olof Perssons nummer 2 Envis. Ja, det blev treåriga Envis som knöt upp svansen på de övriga. Och inledningen, han såg lite ivrig ut för mitt framför mig här. Ja, precis. Han tog i lite väl bakom bilen och ja, sen slappnade han av ganska så tidigt efter ett par hundra meter. Men lite ivrig från början var han. Sen när du ställde på där borta, då måste det kännas bra. Ja, det gjorde ju det. Den stannade ganska ordentligt i dödens där då, så... Tappade ju en del längder och så har varit lite långt fram till Ulf då, men det var ju inte direkt någon fara. Hörru du kör ju kallblodsloppet som är lopp 8 också. Det är några som ska spela V3 tror jag. Teknofilur och Beveras, är de jämngod eller kör du den bättre om Beveras skulle vara felfri? Blir det en match då? Ja, men Beveras är väl inte så tokig om man skulle gå felfritt då, men det har jag aldrig gjort och inte varit så nära heller. Så... Ja, för dagen så har väl jag kanske den bättre med tanke på att Beveras är så osäker som han är.
Hinner du med och njuta av framgångarna? Det har varit en fantastisk juli och inledningen av augusti. Hinner du med någonting utav det? Ja, lite grann, men det är klart att lite mer kanske man skulle ha gjort. Men det är ju fullt ös hela tiden med trav och ja, det är ju nu är det som är roligast med den här säsongen också. Då. Så det blir ju lugnare till hösten och vintern, då kanske vi får njuta lite mer. Har du planerat någon semester? Ja, en sväng till USA ska det bli till höst. Planeringen låter bra. Välkommen åter. Tack så mycket. Och naturligtvis grattis till skötare och Jan-Olof Persson som tränar 2 envs.